ska vi få stifta bekantskap med ännu en talang från Alvesta. Hon heter Lovisa Bengtsson. Välkommen upp på scen. Lovisa, hon har spelat i Alvesta kommunala musikskola i inte mindre än 13 och ett halvt år. Det är ju fantastiskt. Och i år fick hon dessutom musikskolelärarnas stipendium, vilket är väldigt stort att få. Lovisa, du ska spela för oss. Lovisa ska bjuda på en polska och det är Resor Polska. Varsågod. Vals och den går imorgon. Den heter Midsommarnattsvals.